hur vig jag är? Jag vet inte. Är det så mycket kanske? Vänta, jag, ska, ja, jag kan visa. Vänta, vi är här. Håll kameran här, kom. Jag är inte så jättevig. Filma mig då. Jag vet att du kan göra den här. Eller hur, Tilo? Kan jag göra så här? Du kunde typ... Kan du gå ännu längre ner? Ja. Va? Vänta, får jag visa här. Vänta, filma här då. Se hur långt jag kan gå. Jag trycker ner dem jättemycket. Eller hur? Så. Och in så nära som möjligt. Där är max. Jag kommer hit. Jag kommer hit. Kör du då. Sätt dig som jag gjorde. På riktigt nuddar du huvudet. Mm. Okej, okay, upp igen då. En gång till. Visa igen. Visa igen. Det är helt galet. Sitt där. Vänta, vänta, vänta. Det är helt galet. Okej, okay, där. Så nära. Och så nuddar du. Vad galet. Han såg rätt. Och så lilla du då. Hej, hej det. Va? Vad gör du för något då? Blöjbyt dags. Blöjbyt dags. Okej, vad gör man när man byter blöja? Eide, vill du höra något speciellt? Ha, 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 ha.